Den här morsetillämpningen fungerar precis som den ska. Men ifall jag vill lägga till egna ljustecken så kommer det inte längre att fungera eftersom räknaren är begränsad till 11. Skulle jag använda en variabel så kunde det fungera. Då finns det en lösning till detta som heter size of. Och vi kan kolla här vad är storleken på den här morse-arrayn. Size of beräknar inte antalet variabler som här finns utan enbart hela den minnesutrymme som morse reserverar. Det här kan vi dock lösa med att hela det här området ska delas med hur stor minnesutrymme ett enskilt behöver, alltså vad den integer kräver. Så vi dividerar det med size of och integer. Så nu tar vi alltså storleken på hur stort utrymme 200 också nollarna tar och dividerar det med helheten så får vi antalet värden som vi har i arrayn. Vi ska sända det till kortet och kolla om det fungerar.